Studorgs fjärde spex och andra jubileumsspex. Och premiären är traditionsenligt på fredagsfesten. Det är alltså där vi är nu. Årets spex heter Nora, du har förlorat. Eller Som man ligger får man bädda. Eller Kvävlaks spilksällskap. Yes. Och vi ser att vissa av er har era skumbilsflaskor färdiga på föreställningen. Jättebra. Men snälla spara dem till sen när vi har gått ner. Spara dem till skådespelarna sen. Och det där, var inte rädda att reagera. Eller skratta. Eller klappa. Det är föreställningens gång. Men viktigast av allt, om det är någonting som ni vill se på nytt, så då ska ni ropa omstart! Eller om ni vill vara specifika, omstart golvet lava! Eller något liknande. Och kom ihåg att ropa det hårt så att våra skådespelare också hör. Ja, jag tror det var ungefär allt. Jag tror alla vet hur man ska vara på ett spex nu. Men vi har ju alla ännu en fråga som vi säkert får grubbla på. Och det är förstås... När börjar spexet? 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 Livet kan bli trist om man har en brist på alkohol. Lite etanol. Det var för länge sedan som vi var på fest. Finns alla brudarna vem som dansar bäst. Känna på mig jag. Ikväll så får jag natt, vem ska jag ta hem? Säg mig vem av dem kan behöva lite hjälp av ett båda två. Hör ni minns vår förra fest och hur det gick då? Var ballar nå? I natt vill jag få. Trumpa. När Willi är i Vina, skulle vi inte viska. När vi gör entré, busket dör en alla tre. Festen blir en stor succé, legendarisk. I natt så händer det, stämningen den blir helt Kvävlaks boys. Miss a fucking Force, be a best, call it a
ger en unik odör, så att flugorna runt oss dör med blackspoint. Thank you.
Kom snart skutta lite! Service på svenska, tryck 275-6348 578-12257. Följ sedan instruktionerna och tryck till sist ruta. Vänta sedan 35 minuter med den lyssnade här på sidan. Som ändå avbryts var 50 sekund för att du ska få veta att du fortfarande är i kön. Har du inte nippor i skrev eller infattig mens?
Eller kanske har ni fett, stress eller annat smärta? Då det är bara att berätta, vad har du på hjärta? Alltså, jag tror att jag är gravid. Gravid? Men oj, vad är det på lite höra? Omstad dömande. Grattis! Nu skulle jag varit med att använda lite kaka. Omstad synnytest allkart. Jag har ganska bråttom här på UTHS, men det är bara att komma där på kö. Det är ganska många kvinnor där. Jag ska kolla när vi har nästa lediga tid. Där tror jag att det är 1 januari, men då är det bara att komma direkt till tandhygienavdelningen. Ursäkta? Ja, alltså, du har säkert läst om att det har varit lite sammanslagningar här på UTHS. Jag är tandhygienist i yrke, men jag brukar ta lite så här gynekologipatienter här vid sidan om. Men ni vet, det är ju slemhinnor i båda ändorna. Räknar vi ut en regressionskoefficient. Helt av all alkohol använder ditt blod och
riktigt gillar på dansgolvet. Och där kändes det stegen. Sen räknar vi ut med plus och minus. Omstart kvalitativa forskningsmetoder. För varje gång Don't Stop Believing var det på spel i nej. Nora, alltså, jag menar, Fanny. Ja. Det här är inte någon multivariant analys. Det måste ju ha varit kärlek på första ögonkastet. Speciellt om du nu har blivit en så söt liten bebis. Ja. Tänk Nora, när har du senast varit riktigt kär? No. Det var nog det där festen på Nylle. Hur minns jag ingenting av det här? Hur skandish har vi riktigt varit? Minns du inte? Det här är ju helt klart! Förfest på patta äsa! Som vi helt tydligt ska klara oss utan. Alltså, jag vet inte om jag vill veta mer. Men ni vet, jag måste få veta. Ni vet. Play! Thank you.
ja hittis hemmen den där torakalen. Oh, han som svepte hela den där kossuflanskan, ja! Oh,
skriva att du har haft det skoj, men hur har du hela tre gånger lyckats glömma det som jag alltid säger? Wrap it before you tap it. Alltså, hur har du mer än 20 gånger lyckats glömma det som jag alltid säger? Knulla runt bara på alla dagar utom fredag, lördag, söndag och ibland på måndag. Knulla runt. Och söndag då? Var det inte så du brukar säga? Nej, just det. Ja. Då med alla andra i kyrkan. Gud vad säger du? Då! Precis! Ja. Det är en dad joke. Din pappa! Men inte har de killarna kommit ihåg det heller. Det märks att du inte har skaffat knullkörkort. Uppstart! Det märks att ni har hamnat på julgubbens natilist. Ja, men in my defense så var det en helt jävla lång kö på pappas nationaldagar. Men om du inte vet vem av dem det är så måste du ju berätta till alla tre. Det är nog absolut det smartaste man kan göra. Det är helt helvetes dumt, men jag vet. Du lyssnar på det jag säger. Det är absolut. Ja. Men klockan är den fem. Förlåt, jag måste vara till mamma nu på middag, men vi ses. Amen. Jag måste vara till kyrkan och bikta mig, men vi ses. Ha det kul! Hej då! Se hej till Jesus! Suveränt, hör du. Omsatt. Hur mår din arbetar? Björn.
Suveränt, hör du. Han sa nu åt mig i morse att han njuter så i den nya Ferrarie som jag inte har på stil. Just det. Nåja, hur som helst. Har vi här nu lite nigiri-sushi och makiri-sushi med wasabi, friterade bläckfiskarmar och hajfenssoppa. Mixar! Här vill du i varje fall. Då börjar leka. Men om du är riktigt hungrig så har vi grönskottletter med fläsksås i kylskåpet. Nu kan vi raja värma. Raja! Raja är nog kova faja. Kuka har vielä nyt kurkki. Noora! Min lilla pudel! Hän tuli vielä lite pullukka på senaste tiden. Jopa tapauksessa, här ska du få lite vin. Det är Chardonnay från Nabalaxa. Vaxar! Det är Murgivina från Dörren. No men Noora, nu ska du väl ha sosin kyytipojaksi? Ja, taakse Noora! No alltså, egentligen så har sushi aldrig riktigt varit min grej. Och därtill så man behöver inte dricka alkohol om man inte vill. Omstans! Man får dricka just exakt så mycket som Sara, Anna och Åke. Mer än det här! Men om man har dricka en hel paja dödes för den där soppan, alltså mamma! No, Noora. Ska du nog missa ditt smaka på gummors hemlagade bovenjalost? Nej, tack! Jag måste gå nu! Omstad, gå hårdare! Thank you.
det är nog inte länge innan. Jag vet inte vad som händer om man blir galen. Jag har en lätt på saken. Det menar du väl ändå inte? Nej! Omstånd! Avlänges! Frihet! Korken går sönder! Nej, det får inte hända! Nej, vi måste följa efter henne. Hur ska vi hitta henne då? Omstånd! Men det går! Här är den där stiliga hembruden. Och säkert att vara studerande. Vi får ge rätta henne så lever hon säkert att vi går bra. Omstart, kom ut!
Tycker okej. Okay. Jag har en bror. Det är alltid bra. Ni känner henne. Och sen har jag en bror som är på smällen. Det är inte samma bror. Nej. Konstant, vad är det mera? Jag har den här förskräckligt fagra damen hemma som jag brukar träffa. Vi bor tillsammans. Och sen har jag den här underbara unga kvinnan som jag träffar på den här festen som nu råkar vara havande med mitt barn. Fucking S. Du är exakt det som har hänt mig också. Nelly! Ja, men berätta inte åt Susanna, min brud, om den här nina tjejen som är gravid. Jag måste snacka med dem båda först. Alltså, fucking snyggt jobbat. Det händer mycket paska åt mig, men inte så där. Iloisella asialla lähdin tässä soitteleen, että sähän olit osallistunut tommoseen kilpailuun, josta voi voittaa 10 vuoden vauvoöljyt ja päiväisneilyn Tallinnaan. Nyt ei valitettavasti osunut päälle miehen kohdalle, mutta meillä olisi nyt sulle lohdutuspalkintona tämmönen tarjous, että moottorivenelehti Paatti Pete vuoden numerot lähtis nyt alehintaan vaan 199 ja siihen kylkeen vielä 10 vuoden kalanmaksaöljy. Että miltä kuulostais Peffan? Laitetaanko tulemaan? Tätä alarin. What six? Have a nice day. Alltså Rasse, hur ska du kunna bli farsa du när du så här roddig var som campis? Det att jag är roddig är nog minsta av mina problem för tillfället kan jag säga. Pizzan är snart här, men att det är just nu sista gången jag fejar för det för att snart få all pengar till baby. Blöjor och sånt. Shit. Ja, för att inte tala om babymat, hälsokontroller såklart. Och sen ska man ju skapa en sån här ergonomisk andningsstol till mamman för att öka ergonomisk? Det ska vara väldigt blodfärdigt på sen. Nej, utan det är blöjan som ska vara ergonomisk. Först till barnet. Sen ska man duplicera det till mamman också. De lever i symbios. Nice. Jag är gravid och jag tror att du är mamma. Du gravid? Okej, jag har en kiss. Det ska inte vara någon torakal eller något. Nej, alltså kolla, det är den här tjejen, den här Naomi, som skickar att jag är gravid och jag tror att du är pappa. Omstalt, snäpp är pappa. Jag vet inte varför du whatsappar till mig när du sitter här. Jag vill bara säga direkt. Jag vet inte att du är okej. Omstalt är det jag var. Jag vet inte att du är, men jag ställer henne upp till det. Det är inget skämt, fast i fram. Håll dina pengar i egen penal. Men alltså, min campis, du skämtar. Omstalt, skämtar. Skitta du? Ja. Du också ska bli pappa och beja blöjor och spolar och skit. Vem beja för pizzan? Skulle du? Men hej, jag var väl bara lattepappa tillsammans i samma fall. Ja, latte är okej. Jag behöver någonting betydligt starkare. Jag tycker inte att du har latte. Kan du tycka om pappa? Alla tycker att pappa är pappassa. Men pumpkin spice latte. Moi. Måste vi följa? Jag måste pizza. Åh,
tapani tuisku. Kuulostaa tietysti sekä he. Hieno Antti. Jag vill tacka vårt produktionsbolag, Noras undermedvetna. Vi bara tackar dig själv. Och IAB. Jag vill tacka mig för att jag kunde vara här idag. Vet ni hur mycket jag har sagt nej till för att kunna vara här för er idag? Jag vill tacka det faktum att Nora hade en gigantisk crush på mig när hon gick i två för att jag får vara här och hosta den här showen idag. Före det var det Zac Efron och jag menar I can't blame her. Innan det Cedric Diggory. Kan jag bara säga att I ain't no Hufflepuff. Omstar, på tyska! Ich kann ja auch ganz viel sagen auf Deutsch, also ist eigentlich nicht so ein lustiger Umschlag. Men vi har många tankar att bearbeta idag, många frågor att besvara. Den största är såklart, vem är pappan? Konstnär! Den största är såklart, vem är så som går memes? Så
enligt min 100 år förhållande expertis så är det någonting med turister och en avlägsen faderskelettsjuror. Omstad! Jag är alltså djupt inne så lider Nora av en attraktion till sin mutter som leder till penisavund. Ja, det såg vi en äkta Freudian slip. Men tillbaka till våra kandidater. Hur känns det goda beskedet? Vi måste ju ha ett stort kyrkbröllop i Kvevlands kyrkobry, men inte på vintern för då kommer en ny Star Wars. Och jag ska sparka en ny räknare. Röstar ni rött? Okej, är ni redo? Där!
och läs, njut, läs varbjudning. Och syskas! Allt vad vi har boken! Åh, jag har inte så länge någon att få läsa. Kan du summa det, snälla? Där, alltså. Åh, han är nörd på alla. Alltså, det där är det bästa. Hamstad, var den läst den? Alltså, inte jag tyckte det var ganska sådär. Men, tack. Men det var allt vi hade tid för här ikväll. Det här hela röstningen, det kan ju också vara fake news för att vi har ju egentligen bara tillgång till den informationen som Nora redan vet. Men tack för mig, nu har studentbladet äntligen något nytt att skriva om. Jag vill tacka vår publik och alla för den här fantastiska showen. Och mest vill jag tacka mig själv. Ja, vi får. Sweet dreams allihopa! Yeah.
Margot sen med. In Berit, du är den svarta lämnen. Slut! Behag att rapportera. Jag såg idag att Nora var till apoteket och köpa kosttillskott. Magen mår inte bra som den vegan-diet. Nej, och igår vi kom in på H&M rakt förbi packohyllan och kollade på lösa klänningar och kappor. Omstart. Och igår såg jag henne gå in på kebabmatställe och köpte 5 kebabrullar. Thank you.
det här på nyppet. Aj, jo, fan, just det. Men alltså, hörni, fan vad jag vill spela Säbbe! Hej! Bebis! Bebbe. Vi vill spela bebis. Alla förutsen. Alltså, jag med. Studiologi blottar ingenting utan Säbbe. Det skulle lika bra kunna sluta existera. Och studera, Ville Bengts! Goal! Nedskärningar i studorgas över, så det blir ingen sätta mer på oss. Men, vi kan ju jobba utomhus. Ja! Stöpsel hippar runt studorgs bakgård. Dessa byts hippa på Salutorget. Fast, det är säkert inte helt lika roligt i slutet av november. Nej, kanske inte. Kanske inte. Hej! Hej! Maggie! Eller, jag menar Maggie! Inte tog väl några pengarna från förra veckan? Jag betalade ju faktiskt mitt Unicafé tre hela gånger av det. Jag vet, och förlåt, men alla mina pengar går till Valium. Omstad. Alla mina pengar går till spexgruppa! Vad är det? Vad roligt att du frågar! Mamma och hon har stalkat mig i flera dagar. Och när jag ska berätta att om att jag är gravid så freakar jag ut helt enkelt och sa att jag är vegan. Och jag kommer hit att rymmas in i min årsutklänning som jag gör en hel jävla natt utanför butiken för att få korea. Och det är många saker jag ber för, om inte Emmer eller Rubba. Om inte i oss eller gå i grunden. Och därtill har jag tre möjliga kandidater i min bak. Vet ni, alla är väldigt rätt. Ingen svar är så bra för mig. Och så blir du igen. Och så kommer jag äta min barnmat. Och det är bara andra hundra. Jag menar ju egentligen att vad är Valium? Valium hör till gruppen benzodiazepiner och det är narkotikaklassat. Man kan ta det oralt, intravenöst eller rektalt. Och... Man tar upp rinnen det man tar. Så har jag gjort. Det är bra. Man ska inte ha det när man är gravid, det är bara det. Och så har vi ju statistiken imorgon. Och sen har vi graviditetsavmänt. Ja, jag tror nog. Nu måste jag nog fara. Det där... Laura Hotasari råkar hålla en föreläsning just nu och... Om man plagierar hela sin granul. Det låter ju som något perfekt för mig. Nej, jag är inte så. Ja, hej då! Sorry, har du sett den här Mina tjejen? Hon är gravid och jag är pappa till hennes barn. Omstad ner av hanken! Hon bär på det som ska ge mig pengar. Hon är 17 år än. Och jag måste träffa henne med en ASAP. Hej, sorry, jag söker efter en Nelly. Det är nämligen så att jag är far till hennes barn och vi måste inte diskutera. Omstart, byt rollen. Det är så att jag har krullat henne och nu måste hon få veta att jag har krullat henne. Jävlar, det är också, jag har börjat hålla på jobbmöjligheter och sen har jag gjort en lista på förlossningskirurgier såklart som ska vara bäst om det behövs. Naomi, min edelsvän, vill du gifta dig med mig?
ser ut som vi ska ha doppat våra medspön i samma hål. Det ser ut som att vi tillhör Kvävlax bilksällskap. Dessutom så verkar vi vara Eskimo bros. Nice. Du menar säkert Inuit bros? Jo, jo, okej, men jag håller faktiskt på att fria mina hål. Alltså, vad i helvete, här är du seriös. Men hej, ni har båda fel. Det här är Nelly och jag är far till hennes barn och det ska bli en riktigt fin kirurg av honom eller henne, eller hen någon dag. Ekonom. Nej, vad så va? Förstår jag? Det är helt enkelt. Det betyder att du är gravid.
och inte att du har fel. Men hej, om vi testar det på nytt så, jag råkar ha ett nolitetsis här i bakfickan. Använd det rätt den här gången. Vet du vad omtänksamt? Tack snälla, alltså. Och har ni sett det här, alltså, storlängen, den är så perfekt i min fickan. Så du fick? Vad tycker jag snäff? Ska jag ta det nu? Ja! Jag börjar bli
Konstant, hur länge kan det vara? Konstant? Länge? Sinka! Nej, man ska inte ha sinka. Jag hoppas att det är Men Özis, du har studerat den längre än min mamma har levt. Kan inte spela dem i kul, underhåll dem. De är inte betalda. Gör någonting. Ja, bra. Du kan få ett studiepoäng för att inte bli kvar ändå. 1, 2, 3, 4. Nej! Franska!
blida oralsex.
sociala föreningen.